Alltså jag tyckte det var riktigt kul att man får liksom en lärlingsmöjlighet och kunna vara på arbetsplats halva tiden. Den här utbildningen den söker just dig då som är kreativ, gillar utmaningar. En person som tycker att sättet att jobba är att dela upp både praktik och teoretiskt arbete i skolan. Men eftersom det är halva tiden praktik och halva delen skola så är det ändå ganska mycket skolarbete. Så man har ju i sin klass och man har sina kärnämnen. Du kan få högskolekompetens om du vill, så det är ju inte att du blockerar just den möjligheten heller. Det är ju en fantastisk möjlighet för eleven att få utbildas i verkligheten av professionella kockar, av professionell personal. Så när de kommer ut i arbetslivet så har de redan erfarenhet från verkligheten. Det allra bästa är att man får liksom erfarenhet. Alltså när jag börjar jobba och gå ut skolan, då har jag erfarenheten av att vara i kök. Arbetstiderna vet jag, och jag vet hur jag handskas med all personal, inte bara köket, utan det kan vara städ, det kan vara turister som kommer. Jag får annat språk, det är kul. Och det här kommer bli ovärderligt på arbetsmarknaden när man söker jobb. Den här utbildningen ser jag som absolut nödvändig för oss i branschen och för som oss som lokalt företag. Just den här kombinationen med teori och praktik kommer vara perfekt. Att man får se i verkligheten vad man lär sig i teorin, det tror vi är alldeles utmärkt sätt att lära sig hur det funkar i branschen. Lärlingsutbildningen blir mer inriktad på individen istället för en hel klass. Det är viktigt att vi tar hand om eleven. Det är viktigt för mig att veta hur det går i skolan i övrigt för henne. För mitt mål är att hon ska lyckas både här på arbetsplatsen men även i de andra ämnena. Man är aldrig ensam och man får ju alltid det stödet. Om man behöver prata med någon så finns ju alltid någon som... Man har ju vuxna som lyssnar omkring sig. Behovet växer i och med att besöksnäringen i Höga kusten växer. Så det kommer finnas fantastiska möjligheter. Både att lära sig att jobba inom branschen och att sedan, när man har blivit varm i kläderna, kunna starta eget och själv bli en entreprenör. Jag ska ju bli kock, har jag tänkt i alla fall. Och så sen ska jag försöka starta eget. Kockar i det här fallet, om vi pratar om restaurang och livsmedel, det är ju en bristvara. Även här, men egentligen över hela världen. Så en utbildning inom det här kan leda väldigt, väldigt långt. Kock, det yrket finns ju världen över. Så man är nästan garanterad ett jobb. Så det här kommer vara en fantastisk möjlighet för dig om du söker den här lärlingsutbildningen. Alltså man ska ta det man själv vill och man ska liksom tänka på framtiden, vad man skulle kunna tänka. Alltså se en själv jobba med något som man tycker är kul. Så det är väldigt varierat på vad man får göra. Hacka grönsaker eller att jag till exempel gör personalmaten. Alltså att man lär sig något varje dag. Alltså det går ju inte att inte utvecklas liksom. Alltså varje dag kommer det något nytt som du har nytta av framöver.